vaccine developed using mice and monkeys. God morgon! Idag är det tisdag igen, som det var förra gången jag vloggade. Och det är inte så att jag planerat det, utan det blev bara så. För att jag känner att jag måste vlogga oftare, typ. Okej, klockan är nu 7:30. Jag vaknade vid 5:30 ungefär. Nej, inte ens behövde det. Så det var lite jobbigt. Men i alla fall, jag har sminkat mig i lugn och ro. Och det var hur skönt som helst. För jag stressar alltid så jäkla mycket när jag sminkar mig. Och det är inte kul. Jag äter frukost och kollar lite på Biggest Loser ute i köket. Men jag tänkte bara visa mitt rum. Fint, va? Jag håller på att göra... Nu ska vi se, vi gör om... I vårt vardagsrum. Så det är målare som kommer hit, om inte den håller på med. Och håller på dagarna. Och här ökar det fett mycket. Så att en tredjedel av vardagsrummet är i mitt rum. En tredjedel av vardagsrummet är i mammas rum. Och en tredjedel i Fridas rum. Aj. Och så får man gå så här varje gång man ska hämta något här. Åh, shit, jag har världens träningsvärk, helt sjukt. Okej, idag får ni hänga med mig. Hoppas ni tycker det är kul. My life in Paris. My life in Paris and Borat. Yes. Underwear. I prefer not to wear underwear though, because it's not comfy. But yeah, see you in the next video. Bye. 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 Känslan av frihet. Jag bara säger det. Jag var tvungen att skrika lite. Vi har äntligen slutat. Alltså på riktigt. Vi har inte gjort ett skit idag, men ändå är vi utmattade. Alltså vi har inte haft någon riktig lektion för att de typ svenska. Vad blir det att vara i denna miljö? Nu är det cykla hem, hämta gymkläder, sen gymma och sen leta efter en bomberjacka. Jag har den på mig nu, men den är vinterjacka och den är fett varm. Jo. Men vad är det? Sitt på. Jag har inte det på den här telefonen. Okej. Okej, nu är vi på gymmet. Dags att köra biceps och triceps. Pumpa lite. Precis, ingen söndagspump här inte. Okej då. Are we ready? Ja. Yeah. Jag kollar i spegeln. Jag ska ge lite mat. Sen om typ en timme har jag pass. Och jag är så trött. Jag orkar inte. Thank you.
ställer om i vardagsrummet så har mamma den stora tvn. Inte ens avis.